dad är som lite du vet att grejer med Martin TV och sådär. Ja, man kan inte vara det. Åh, det skulle man aldrig kunna vara sådär. Ja, man vet inte vilket som är det livet nu. Ja, jaha! Åh, ja, det kanske var till någon med det. Aha, vilket som är det med det. Och till någon med det som tänker att det. Jag vet inte det skulle vara med det. Men det skulle vara... Aha, jag vet inte.